Hej och välkomna till Fornells RC. Nu faktiskt, tro det eller ej, så är jag färdig med min Arma Typhoon 6S. Jag började med två bilar som jag skulle fixa till lite. Jag bygger det från grunden. Det köpte sen in två till, så jag har gjort fyra som jag har renoverat och fixat med. Men det här är den i alla fall som tog längst tid, som är klar nu. Som jag har varit väldigt, väldigt nöjd med. All aluminium är tagit bort den röda färgen på. Stagen, extra GPM. Inte superbra kvalitet på GPMs prylar måste jag väl säga, men stagen funkar jättebra. Servohållaren funkar väldigt bra tycker jag, alltså statiska delar. Själva servoanordningen här som köparen ville ha, GPM, den är väl, jag vet inte om den är bättre eller sämre än original, men den sitter på i alla fall och det var vad köparen ville. Men i övrigt så är jag väl lite skeptisk till GPMs grejer måste jag säga. Tyvärr. Men stagen och servohållaren där tycker jag funkar jättebra. För övrigt så är det en original Typhoon-platta med armar och drivlinan. Tornet fram är ett, jag tror att det faktiskt är Kratons framtorn som är lite högre. Det sitter en Centon-bumper på. Karossfästena har jag ju fått fixa till då, det är ifrån Outcast. Väldigt bra, massa olika varianter man kan fixa med dem där. Bak är det en sån HD-vinghållare och en eftermarknadsvit vinge. Sitter en wheeliebar på också. Där. Till slut vart det ett BLX 200 EC. Alltså ett rebrandat Hobbywing Max 8. Grymt EC. Mycket bättre tycker jag än BLX 185 som sitter original annars. Ja, stabilare. Jag tycker bilen går bättre. Lite åt sensorhållet. Istället den är inte så hackig i gången som en sensorlös kan vara annars. Jag har uppgraderat till en V3-batterihållare. Motorn är original där annars, BLX 185-systemet. Jag har köpt såna av Martin Klingberg som printar ut. Riktigt snygga faktiskt. Kan ha lite olika texter på dem också. Jag vill ha på Arman-loggan där. Så kika på det, Martin Klingberg på Facebook, på Arma Owners Sweden, finns han och ja, jag lägger med lite länkar också till hans grejer där. Det var egentligen det, jag ville visa bara att den är klar helt enkelt. Det var så här som jag hade tänkt att den skulle bli till slut, men det tog rätt så lång tid. Jag får tacka Johan på Johans RC också. För bra priser på delar och hjälp och backup och support. En riktigt bra kille. Ja, men så vart den. Nu ska jag skicka iväg den här till köparen och hoppas han blir nöjd också. Ha det gött. Tack för ikväll.